Ja, då var det live igen. Yes, du får ursäkta mig en hosta här. Det är fortfarande hosta, men det reder sig hela tiden. Jag ska försöka få ner den här kameran lite. Ja, sådär. Yes, som sagt var. Då är vi live. Som sagt, jag sitter och jobbar lite här medan jag sänder lite live. Ja, får se om ni har tid helt enkelt att vara med på den här spontan live som jag kör igång. Och det är ju lite så här, jag drar igång en spontan live rätt som det är. Tänkte väl prata lite idag angående lite produkter. Jag har fått lite frågor, precis som jag sagt i andra live. Så på morgonen så brukar jag svara på mail, packa ordrar och grejer. Och det har kommit in ganska många frågor angående prioritetskopplingen. Det vill säga den omkopplaren som vi kan installera i husbilen som ser till att vi får 230 volt i alla uttag i husbilen. Då. Jag tänkte visa lite hur det ser ut. Men det här förutsätter ju då att vi har en inverter installerad också. Invertern gör ju att när vi frikampar, den tar 12 volt och omvandlar till 230 volt. Så vi kan drifta våra hemmets förbrukare då, i husbilen när vi frikampar. Och installerar vi då en inverter så kopplar man ju då kablar ifrån bodisbatteriet till den här invertern. Och sen tar man ut 230 volt ifrån invertern. Det man gör när den här prioritetsomkopplaren då, det är att man installerar den här. Den ser ut så där. Den här är ju finurlig. Den gör ju då att man kopplar in den parallellt med systemet i huset då, om man säger. Så vi har 2 input i prioritetskopplingen då. 2 input. En ifrån invertern och en ifrån landströmmen, alltså den där elnätet där vi kopplar in elkabeln i husbilen då. Så det är 2 input i omkopplaren då. Och sen har vi en gemensam output till hela husbilen. Så när vi liksom har installerat den här, när vi frikampar så har vi ju samma funktion då. Som om det vore kopplat till elnätet, om ni förstår vad jag menar. Allting i husbilen har samma funktion. Så omkoppling, kyl och så vidare blir ju då samma funktion som om vi vore kopplat till elnätet då. Så att det var en liten sån fråga. Lite frågor om prioritetsomkopplingen. Och det förutsätter ju då också att vi har en inverter inkopplad. Vi måste ju ha en inverter som inverterar och gör om 12 volt till 230 volt. Och sen så kopplar man in den här prioritetskopplingen då. Så får vi 230 volt i alla uttag när vi frikampar. Så lite om den. Och jag ser att det har kommit in lite folk här nu. Jättekul. Och precis som jag sa innan så sitter jag och kollar mail och lite sånt här medan jag lajvar mig. Och under tiden som jag pratar och visar lite saker här och så vidare så får ni jättegärna skriva någonting. Skriv hej ni som är med. Eller skriv en kommentar över det jag säger eller om det är någonting ni har gått och tänkt på och så vidare. Jag ska se vad jag fick här. Som sagt, det kommer in lite mejl här hela tiden så jag behöver kolla lite vart efter. Men som sagt skriv gärna ett hej. Det är alltid roligt. Nog om det. Ja, ni har väl inte missat att det har varit Black Friday, Black Week och så vidare. Ja, många gånger så är det enerverande faktiskt att bli hela tiden
påminna om den här Black Weekend. Handla nu, handla nu, handla nu. Så är det. Och det har väl varit en sak som har kommit in från Amerika, skulle jag tro. En Black Friday. Och Black Friday är ju just tagen ifrån, som jag förstår, den mörkaste fredagen på året. Som ska ljusa upp det lite då. Det som vi, Husbilsvloggen, vi är ju ambassadörer för All Powers. Även vi har ju haft Black Week och Black Friday. Och jag har gått ut med att påmint om att det är väldigt bra priser. Det har nog aldrig varit så bra priser som det var i helgen som var. Det är fortfarande bra släpande rabattpriser på just All Powers. Och den som jag visade i någon live förut, de här Power Station ifrån All Powers. Det är ju liksom många modeller finns det. Och vi på Husbilsvloggen har ju testat alla. Och det jag kommer fram till, det bästa, den optimala för husbilen tycker jag är deras All Powers R1500 som har en range då, som man kallar det för. Man kan ta ut 1800 watt, 1800 watt ur den här kassetten då, med ett litiumbatteri som man laddar väldigt fort. Det är väl den saken jag har genom alla tester jag har gjort nu på All Powers som jag kommer fram till. Sen under den här Black Week har vi har ju ett tätt samarbete med All Powers och jag har förstått och sett på statistik att just den här R4000 var en helt otrolig prisnedsänkning. 3500 drygt euro kostar den R4000 med 4000 watt ut då. Och med vår rabatt som finns då under varje video som jag har gjort så kan man pressa priserna ännu mer. Och det är många som har gjort det i helgen. Och det har blivit en succé. Det har varit väldigt bra. Så R4000 har dragit iväg mycket här. Men som sagt var, vi är ju ambassadörer för All Power. Så är det några frågor så hör av er gärna då till våran mail. Livsstil, 2S livsstil @husbilsvloggen.se. Och som sagt, det är fortfarande bra priser som är efter den här Black Weekend. Men precis som ni så är jag också ganska så här fed up. Men jag vill fortfarande hänvisa om man går i tankar. För det är ett väldigt bra pris på alla All Powers just nu. Och behöver ni bolla idéer som sagt så är det bara att kontakta mig. Vad som passar er kanske bäst. Nu ska vi se här, det har kommit upp lite kommentarer. Gras 2248 vet jag inte vem det är, men du säger hej. Tjena. Och Tommy Rova. Hej Fredrik, tjenare Tommy. Hur är läget med dig? Är det bra? Här idag är det väldigt fint väder, måste jag tillägga. Vi har klar himmel, solsken. Det kom ungefär 3-4 centimeter snö igår kväll. En väldigt fin vinterdag. Ett par minus. Det är helt strålande tider. Hoppas det är bra med dig Tommy. Och just det Tommy, du kontaktade ju mig lite här förut angående tror det var en smarthund vi pratade om va? Och lite andra saker. Men som sagt, det är bara att höra av dig igen. Hoppas det är bra med er. Grass säger Sigma. Ingen aning vad du menar med det. Får jag förtydliga lite. Johan Alfredsson. Tjena Johan. Välkommen. Gött. Och Janne Höglund. Hej. 1 decimeter snö ramlade ner i Hedemoren. Så fick ni så mycket? Ja, här har det kommit 3-4 centimeter bara. Ja. Man får tänka på att ta det lugnt i trafiken. Så är det. Men det är ju så. Jag var ju i Mora förra veckan också. Och där hade det nog kommit 1 decimeter faktiskt. Så det är ju väldigt lokalt. Så är det ju.
Och Grös, du frågar hur många år är det? Typ 70 gånger. Ja, jag är 51 år gammal. Nu vet du det. Okej. Yes. Ja, vad kul att ni har skrivit någonting. Och skrivit hej och så vidare. Så vet jag vilka som är med. Så får vi se vilka som kommer till här. Jag tänkte visa lite det som har varit på tapeten. Och har haft lite frågor. Precis som jag visade just nu. Det här med prioritetsomkopplaren då. Så ni som har missat det får väl se videon i efterhand när liven blir en video. Men prioritetskopplingen gör ju då att det blir 230 volt i alla uttagen om vi är och frikampar med förutsättning att vi har en inverter såklart. Yes, det som har varit också på tapeten som många har frågat, vi har ju en webbshop och jag tror jag har taggat produkterna i den här liven också. Det är ju just den här digitala GPS-hastighetsmätaren. Den ser ut så där. Väldigt smidig och användbar. Många tycker säkert som jag att Fiat har en väldigt dold hastighetsmätare som man sitter liksom och tittar ner och försöker, ratten är i vägen och lite sådär. Så att den här har sålt väldigt bra. Så jag tänkte bara visa hur enkel den är liksom. USB och koppling där. Och den här GPS-hastighetsmätaren har jag, hoppas i alla fall, taggat i den här liven. Så egentligen är det bara att trycka på den så kan ni läsa mer om den här då. Men den här USB:n sätter man ju i en cigarettändare-plugg om man säger då. Och sen så söker den efter GPSen då, eller satelliten då. Och sen när man börjar röra med husbilen så kommer den att visa med stora siffror, display då, hastigheten. Och många, det är bara att läsa recensioner på webbshoppen. Det är många som är nöjda med den här. Den är väldigt enkel. Bara i med spänningen och sen åka. Och den här kan man ju då klistra fast på instrumentbrädan. Så att det blir tydligt och visar hur fort man kör då. Så, och sen så har jag fått en fråga angående de här mörkerglasögonen. De ser ut så här. De här bländar gör de inte. De tar bort bländande trafik eller bländande vägskyltar. Ibland så speciellt när vi har kraftiga extra ljus till exempel, så när vi kommer ifatt vägskyltar så upplever jag att det blir så oj vad det bländar. Men med de här så är det faktiskt helt underbart att det liksom tonar ner det här. Och kör man långt så blir det en avslappnad körning med gula linser. Så det kan ni, vill ni så är det bara läsa mer. Och jag tror att jag taggar dem i den här videon också. Okej, Tommy. Allt är bra. Bytte batterier. Sedan fullt upp hela hösten. Ja, jag känner igen det, Tommy. Vi får se om det blir tid över vår. Vad står det sen, Tommy? Klarar en e-learning om flasha motorstyrning just nu. Vad tänker du då, Tommy? Är det att du ska lära dig via någon e-learning om hur du ska tune in motorstyrning? Skriv lite till. Jag förstår inte riktigt vad du menar där, Tommy. Yes. Nog om det. GPS-hastighetsmätaren och de här glasögonen för mörkerkörning. Ni kan läsa mer på vår webbshop om dem. Och det har sålts väldigt bra. Det kanske är julklappar med, jag har ingen aning. Men det har blivit ett tryck här. Och jag tror jag har taggat dem i den här liven också. Så det är bara att trycka där. Något annat som kanske
om vi nu pratar julklappar, så är det ju på vår webbshop också, den här Ruby-taggen. En liten puck som vi kan fästa någonstans och läsa av temperatur, luftfuktighet och lufttryck och rörelse. Och det kan man då koppla till blåtanden då. Och det, i hemmet så är det ju en ganska fin sak att ha en på vinden till exempel för att se temperatur och luftfuktighet, krypgrunden, växthus, bastun, ja, you name it. Den har varit populär. Och jag vet inte, men jag tror nästan, jag ska inte svära på det, men jag tror nästan att vi är billigast online på just den här. Och jag tror jag taggade den också i liven här. Yes. Eller lite blyga och inte vill fråga någonting. Skriv gärna ett hej så jag vet vilka ni är. Tommy, du skriver här. Sorry, jag har en utbildning hur man uppdaterar motorstyrning för dieselmotor på vår nya truckmodell med digital tvilling. Digital tvilling. Vad är det? Men ja, vad härligt. Det är alltid kul med utbildning. Hur man uppdaterar motorstyrning för dieselmotor på vår nya truckmodell. Ja. Det är via jobbet där. Jajamän. Ja, det är alltid kul. Jag har hållit på lite med mappning på bilar och så vidare. Det har väl jag grejat lite med förr i tiden. Det är häftigt att se prestanda man kan läsa av. Optimera det. Och det är väl lite det jag brinner många gånger för, att kunna optimera system. Allt ifrån batteriladdning till solanläggning till motorstyrning då kanske. Great. Ja. Som sagt, skriv gärna någonting. Precis som Tom har gjort här. Det är alltid kul. Och det jag var inne på förut var ju just att Black Week börjar väl lägga sig lite, men Allpowers har väl fortfarande bra nedsänkta priser. Och använd, om ni nu går och ska köpa, missa inte vår rabatt då, att ha vid utchecken där. 2HV20. Men den rabatten och allting finns under varje video som vi har gjort när vi testar Allpowers. Och som jag sa innan, så den här det här är ju den minsta pjäsen från Allpowers, R600, är ju väldigt bra att ha med sig om man har barn. I husbilen eller vanliga personbilen. Det har vi med Gabriel, med hans padda och så vidare. Gött, men vad bra, då fick jag visa lite angående den här digitala hastighetsmätaren som får ni lite koll på hur stor den är och så vidare. Och det går att läsa mer om den då på vår webbshop. Det är otroligt vad den här förkylningen sitter i. Jag trodde att den var liksom på väg bort, men icke så icke. Det är hosta och elände fortfarande. Man får ta en dag i taget bara. Så brukar det reda sig. Yes. Ja, har ni lunch nu eller vad pysslar ni med? Klockan är 22. Eller vad gör ni? Som sagt var det... skriv någonting så vi får komma igång med lite prat. Så där. Packar ner den där. Jajamän, den där. Och våran gasolnyckel har ju varit en succé i år, vill jag påstå. Jag vet faktiskt inte hur många vi har sålt av den här gasolnyckeln som man sätter på gasol när man byter tub då. Så sätter man den här på muttern och så kan man vrida loss muttern istället för att använda verktyg då. Ja, det har gått väldigt bra.
Janne Höglund. Bytt dieselvärmare. Okej. Skottat snö. Slappar lite just nu. Ja, det gör du rätt i. Jo, jag vet det där med snö. Jag har snöröjt rätt mycket. Man behöver ta igen sig. Absolut. Bytt dieselvärmare. Okej. Är det på husbilen då? Förmodar jag. Och varför har du bytt den då? Har du uppgraderat till någon större variant? Eller var den andra som du hade inte bra? Eller är det kanske till en personbil? Det finns ju många. Vi har ju en Volvo S60 D5 och sen har vi en XC70 D5. Och båda har ju dieselvärmare och jag bara älskar dieselvärmare. Just när man inte har tillgång till el till exempel, så kan man dra igång den, motorn och kupén blir varm. Så att den är riktigt bra. VW-buss T4. Okej. Yes. Okej. Undrar jag här nu. Bytt till en med appstyrning och automatisk start och stopp. Okej. Yes. Nu vet inte om jag blandar ihop det, Janne, men var du här snabbt i somras eller våras och skulle säga hej, du knackar på. Du hade vägarna förbi. Är det du, Janne? För jag tänker på VW, buss T4 står det där. Och du hade den jag tänker på. Jag kan ha blandat ihop, men ja. Skriv. Jag hälsar på dig en snabbis. Ja, okej. Tjena, Janne. Hej. Då har jag ett ansikte på det. Och det är det här som är så roligt. Att ni ser ju kanske mig både när jag publicerar någonting på YouTube eller när vi sitter så här live. Men jag har inga ansikte på er. Men nu har jag det. På dig, Janne. Jag kommer ihåg dig. Jajamän. Och även Tommy innan här som pratade. We go way back, eller hur, Tommy? Yes. Ja, kul. Ja. Så du har bytt den med appstyrning. På wifi då, eller är det bara blåtand? Tänker jag. Appstyrningen där. Automatisk start, stopp. Perfekt. Ja, det finns så mycket. Och det är ju så här när man... Ja, vad ska man säga? När man har några prenumeranter på YouTube och man har etablerat några år, så får man många förfrågningar om samarbete. Och just det här med dieselvärmare. Jag vet inte om... Jag tar nog inte i om jag säger att det är 10 förfrågningar som jag har fått ifrån många som vill samarbeta med oss angående deras dieselvärmare till husbilar och så vidare. Men jag som installatör, jag backar faktiskt när det gäller dieselvärmare på det planet. Utan det kanske kommer lite senare, men jag som installatör väljer produkter som jag verkligen tror på och inte vill gå in i någonting bara för att det är billigt. Utan det ska vara säkert också. Det ska vara en hållbar produkt som är driftsäker och säker i ja, vad ska jag säga, det brinner ju faktiskt. Så att därav så har jag tagit det lugnt med de bitarna. Men därav så har vi valt faktiskt Victron, vilket är en hållbar produkt. Och samma sak som att vara monteringspartner då till Sundlux, där vi även är återförsäljare för och installatör. Så jag väljer noga mina produkter med omsorg. Och det har ju med de bitarna att göra. Att installera en sak, så vill jag att det ska funka. Jag vill inte skaffa mig problem liksom. Utan jag vill veta att det fungerar som det ska. Janne skriver blåtand, men jag kan styra den med Android-mobil som ständigt ligger i bussen. Okej. Jajamän, ja men det är bra. Kommer det förbi något mer, Janne, så ta lite tid att stanna så kan jag gå igenom och titta lite. Jag har ju haft och har fortfarande folk som har följt med och kommer och visar deras projekt så att säga. Och det är jättespännande att titta lite på lösningar, på hur de har kommit fram och hur de har liksom byggt sin
buss eller vad man kallar det till deras behov då. Och ja, det är väldigt intressant och det finns jättemånga bra lösningar och jättemånga som har kompetens liksom att hantera komplexa saker som som du är inne på, kanske Raspberry Pi, att styra saker och ting med den. Och, det är häftigt. Det finns många möjligheter och det är det som är så härligt med kunskap. Liksom. Jag har sagt det till min äldste son att var du än skaffar så skaffar du kunskap, för det är inte tungt att bära. Alla grejer som man skaffar sig genom livet, det är tungt att bära om man ska flytta sig någonstans. Men kunskapen, den är alltid med liksom. Ja, Reino. Hej gubben. Hej, jag är med nu från ett slaskigt väder i Jönköping. Jaså Reino, har du... Ja, det är väl lite längre ner där och nära Vättern där och som det kanske tar en stund innan ni får kylgrader, kan jag tänka mig. Ja, men vad kul. Snygg racingjackor då. Ja, visst vet du Reino. Den där grejer. Ja, den är tuff. Den är häftig. Den gillar jag. Man måste tvätta den ibland bara. Ja, nej, den är häftig. Hoppas det är bra med dig, Reino. För hoppas verkligen att vi träffas någon gång. Och som sagt var, du får jättegärna ringa och prata lite när du har tillfälle. Vi tänker på dig. Gött där. Ja, den här hostan vet du. Kommer i skov liksom. Ja, men vad bra. Då har jag gått igenom lite som jag egentligen har samlat ifrån mejl som jag har fått vart efter det här med prioritetskopplingen. Tänk på att ni måste ha en inverter installerad så att den genererar ifrån 12 volt till 230 volt och omvandlar. Sen sätter man upp den här prioritetskopplingen så man distribuerar ut 230 volt då, till alla uttag i husbilen. Så jag pratar lite om Allpowers Black Week som har varit. Liksom ni så är jag också ganska trött säkert på alla erbjudanden som kommer. Men vi är ambassadörer för Allpowers och jag har gjort alla tester. Alltså tester på alla deras produkter, Power Stations då. Och som jag sa, optimalt för husbil och jag kommer fram till deras R1500. Och sen berättar jag lite om Allpowers. Just det som har blivit under Black Week är ju R4000 som var så kraftigt prisnedsatt. Och det har blivit en väldigt bra många som har köpt den. Och det är en jättebra produkt för de pengarna som var. Men det är fortfarande bra priser. Så har ni tankar så gå gärna ut och titta. Men glöm då inte våran rabatt 2HV20 som ger extra 10% på redan nedsatta priser. Yes, bra. Skriv på ni. Det är jättekul. Så ska jag kolla lite. Det kom in 2 mejlar. Se vad det handlar om. Ja, det handlar just om en prioritetskoppling kom här. En Ford Transit Plåtis som vill ha en prioritetskoppling kopplad samt en inverter och gärna en 2000 watt. Och det är också när vi kan prata lite om inverter. Det är ju de bitarna som är ert behov. Och som jag sa innan så om man nu väljer att installera en inverter så bör man ju titta på vad har jag för förbrukare som jag vill drifta? Vilken effekt är de på? Vad är airfryern på för effekt? Och då pratar jag watt. Och det brukar stå på produkten liksom. Så titta på airfryern, hur många watt drar den? Titta på induktionshällen och hur många watt. Kaffebryggen och så vidare. Det är därför jag säger att det finns också en annan lösning. Och det är ju Allpowers. Det är ju en inverter och litiumbatterier i en kassett. Precis som jag visar. Det är ju inverter och litiumbatteri i en kassett. Det är ju en lösning till istället för att
fastmontera en inverter i husbilen så är ju faktiskt den där mer kostnadseffektiv för att ni kan använda den i hemmet, ni kan använda den i personbilen, ni kan använda den i sommarstugan, ni kan också använda den i båten, ni kan ta med den när ni köper nästa husbil eller uppgraderar husbil till en annan husbil. En fastmonterad inverter är ju fast installerad. Och vill man ta med den så går ju det också, men då bör man ju lossa allting och fixa och dona. Men det jag skulle säga från början är just det att titta vad ni har för behov av watteffekten innan ni går och köper en inverter. Och jag brukar säga att en inverter upp till 2000 watt, det brukar täcka alla våra behov när det gäller airfryer, induktionsplatta och kaffekokare och så vidare. Så 2000 watt brukar täcka. Och sen att man då kopplar in en sån här prioritetskoppling som distribuerar ut spänningen då till alla uttag i husbilen. Men då får man tänka på det när man frikammar att man kan ju inte ta mera effekt än 2000 watt än vad invertern kan leverera. Och de bitarna bör man tänka på innan man går in i att jag skulle vilja ha 230 volt med mig när jag frikampar. Och då är den en lösning. Eller så är All Power, sån här Power Station, en annan lösning. Det är därför jag tycker det är så bra att ha lite lösningar på saker och ting efter varje kunds behov. Så att det finns options. Vad blir bäst för mig? Och det är därför jag lyfter lite det. Att kanske titta på en All Powers istället som är mer kostnadseffektiv. Eller så sätter man dit en fast installation då, med det som behövs med säkringar, rätt kablar, kanske prioritetskoppling. Och sen en inverter då, som har rätt wattantal effektuttag. Så. Jag bara babblar och babblar. Ja, får jättegärna skriva lite mer. Men det var lite, en liten heads up när det gäller inverter. Då. Och när vi pratar inverter också så finns det ju de sakerna att man behöver väl ha en batteribank som kan leverera till invertern. För att tar vi 2000 watt konstant som vi maxar invertern på 2000 watt och tar ur så mycket effekt som möjligt, så har man en liten batteribank då försvinner det ganska fort. Så att många gånger så bör man tänka, om man ska bygga ett system i en husbil så bör man tänka på hjärtat först. Så man har en balans. Det som kommer in kanske från solpanelen fyller på hjärtat och batteriet med det uttag man har då. Så man behöver tänka lite så, att man har balans i bilen. Eller installera en DC-laddare som laddar ett litiumbatteri väldigt fort. Så man kan vara ute och frikampa så mycket det bara går. För det har blivit en väldig trend. Och just det här med att uppgradera till litiumbatteri, det har ju varit den stora biten i år, helt klart. Det började förra året redan, absolut, men nu är det... Och speciellt nu när jag när jag gick med partnerskap med Sunlux. Så deras Sunlux litiumbatteri outstanding. Och de har ju kommit nu med ett 180 amperes litiumbatteri. Och med den så finns det också, du kan patcha alltså en kabel som följer med som man kopplar in i ett av uttagen till litiumbatteriet där det finns som en huvudströmbrytare. Det är som en på-av som vi kan använda för en huvudströmbrytare skull. Det medföljer den som är 180 ampere timmars. Yes, ja men vad bra. Om inte ni har något mer så behöver jag nog avsluta det här. För att jag ska åka och hämta min son. Gabriel slutar på skolan här. Och har ni frågor nu, allt mellan himmel och jord, så finns jag tillgänglig. Som jag sa, varje morgon så sätter jag mig, det första jag gör är läser mejlen ifrån er. Så mejla oss på livsstil2s@husbilsförlagen.se, så svarar jag vart efter ni har ställt frågor.
jag tror jag avslutar där. Så får ni ha en fortsatt underbar dag. Så hörs vi lite senare. Som sagt var, jag kommer köra lite spontana livestreamar vart efter det kommer. Tid till det. Men ta hand om er så hörs vi nästa gång. Eller via mail. Ha det gott. Hej då!